Jag vet inte vart Mazzy gick. Jag vet inte vad han var. Ja, fan. Han kanske fixar en napp. Hör han vad jag hade där? Det är knapp. Alltså, ja. Förstår vad jag menar. Berätta. Ja. Ja, det Ashkan. Skulle du vara upp till med någonting? Nej, det blev inte av. Vi tar det lite längre fram. Det så har jag beslutat. Så fick vi inte tag i några biljetter heller. Inga bra. Så vi tar det lite längre fram nästa år. Mm. Och jag måste komma upp ur det. Jag måste sätta det då. Och får du titta i Norrlands högsta trähus. Det är häftigt. Ja, bara göra det också. Mm. Crimes. Vad är det? Här kommer Mazzy. Happy birthday, Harry Potter. Gillar den. Nej, helt sjukt. Nu ser jag. Det finns en ny skräckfilm, Isak. Också. Vad är det? Den heter The Possession of Hannah Grace. Mhm. Ja, just det. Den. Det var lite obehaglig trailer när jag såg den, faktiskt. Ska du gå här till Inkar? Ska vi se vad det är för delay vi snackar om här. Delay, there's no delay here. Nu är det 20 sekunder kvar innan matchen startar, Isak. 7, 6. Ja, men det är ju bättre än typ på... Ja, det är typ som på Steam, tror jag. Mm. Jag har lagt för att ingen ska kunna streamsnipe. Jo. Jag kommer in. De landar in! Lawyer G killed you. Lawyer G killed you with punch. En tittare. Mazzy. Han är redan. Han har mutat sig själv, tror jag. Mazzy, vad gör du? Han har mute-knapp på headsetet, tror jag, som han brukar mute. Hur är det, Isak? Är det själva ett skärmklipp som du streamar, eller är det själva spelet? Jag tror det är ett skärmklipp. Vad fan innebär det? Men alltså att det inte är... Om du skulle alt-tabba, streamar den fortfarande liksom. Nej, då streamar han inte. Det är så då det är som en... Någonting spel. Är det en fördel att vara sådär att titta sådär underifrån när du dyker eller, Isak? Alltså man måste vara titta så jävla högt upp för att åka rakt fram nu. Nya flygsystemet. Okej, det finns ett... Okej, det visste jag. De har lagt ett helt nytt nu. Det är helt annorlunda. Kolla när man landar. De rullar typ när man landar. Fuck vad jag var. Tyckte det såg lite annorlunda ut när du drog fallskärmen också. Jo, det ser jag. Det är helt annat nu att flyga. Oj, jäklar! Man måste kolla typ rakt upp i luften. Mazzy direkt som vanligt. Sorry. Fan, Alltså var han knockade med i mig. lobbyn? Alltså han var ready på lobbyn. Ja, det ser jag själv. Jag tror jag skiter i det så jag kör US nu i början. Jag kommer mellan två skål. Döda Mazzy.
Ashi, du sköt inte. Du hade han i siktet. Jag sköt han hoppade ner. Nej, du kom inga skott. Såg du, Jakob? Mm. Yes. Är det något vapen jag kan ta båda två med så är det UC. De sköt bra. Ja, det är på testserver just nu. Nej. Eller det är på vanliga. Vi är på live. Så det är, de har lagt in snöbanan. Ja, de har lagt in den, men det är en jävla lagg på den. Oj, Enormt är det lagg. fortfarande? Är det Vikendi den heter? Ja, det är Weekend. Okej, det är... Jag är med och köpa och spela på droppen. Va? På vad? Kod. Kod? Ja. Härligt. Mm. Gör det, jag har ju redan. Ja, problemet är att jag är duktig på att ta med jag måste köpa spel, vi kan inte bara köra det fan. Och jag sticker ju snart till England. Så. Ja, ta det där det kommer. Hur var ni gjorde Isak? Att vilket datum är du drar från nu? Den 19. Kommer det vara så att du flyger ner till Arlanda och träffar Linus där eller? Jo, exakt. Okej. Det var det som Peter gav nya banan ganska lite beröm för att de har inte det som inte är copy-pastat byggnader utan de är ganska unika med honom. Jo, det är just den. Det berömmet har jag också gett på. Det är väldigt unikt på många ställen. Typ jag tycker speciellt på Taiwan-banan är det ju verkligen copy-paste. Ja, det är verkligen copy-paste. Alltså. Jävlar, de har varit lata. Mm. Det är bara... och till viss del är det ju också det på egentligen... Det är ganska många banor som är så. Alltså typ de 3 första är ju typ ganska mycket så. Mm. Det var första gången jag ser snöbanan nu faktiskt. Det är det. Jag har inte alls varit inne på någon annan spel. Hur går det med Red Dead Redemption 2? Ja, jag har ju fortfarande... Jag har inte spelat någonting i princip. Så jag klarade lite grann bara. Men jag tänkte jag sparar det till England. Ja, du tar med dig Xboxet dit. Ja, Playstation. Ja, just det, Playstation. Mm. Så. Jo, jag gör nog det. Så då sparar jag det till de sista kapitlen. Mm. Fick sjukt dålig boost. Alltså. Boosten är extra viktig nu. Ja, jag såg inte om någon annan. Jag tittade på när Stefan spelade. Vi var och sköt en Legendary Coyote. Mm. Jag har skjutit alla dem. Du har det? Alla Legendary. Alltså är det typ så att om man är i det området den ska vara så då får man den typ. Jo. Om man vill ta den. Precis. Så det är inte så att, Det var lite tråkigt sätt om man inte tycker jag faktiskt. men jag tänkte alltså i alla fall som Lite för enkelt tycker jag. det är typ om man rider runt där och så är det typ att ja, men man får sån här det är typ att det kommer upp typ någonting eller det är liksom att man får någonting på kartan typ. Du måste spåra den typ. Ja exakt. Och Då kommer den dyka spåra.
dö väl. Fan, jag behöver hjälp. Jag är så jävla rädd utan hjälp. Mm. Är Mazzy med men inte pratar eller? Jag vet inte vad han gör. Jag ska inte vara premate, annars hade de kommit till mig direkt. Mm. Jag var ju på Alko idag och köpte en... de har ju Minto Limited Edition nu. Frozen Toffee. Okej. Hur smakar det? Nej, jag har inte hunnit göra det. Jag ska vara helt ärlig, så var lite dålig eftersmak av Minto. Jo, samma här. Jag tycker inte det är så gott. Alltså det är väl... Precis, alltså den är ju... godare spritsmak. Spritsorter. Det är väl framförallt det här med att den är... Alltså det är typ om man ska blanda med typ med O'boy eller någonting, jag kan tycka det är gott. Precis. Men som det är det inte ett särskilt gott shot. Nej, det är det absolut. Det är den, om vi säger den låter säga liksom hypen eller liksom det varumärket som finns kring Minto med sådana här. De har ju så här pluntor och allt möjligt liksom. Och det är inte så att... Vad är det för någon spritsort? Jag tror det är bara att typ den att det är som eller konstvägen. Ashi, är du kvar folk där? Ashi. Allt båda är tysta. Måste hörs. Ingen har mutat sig i Discord. Men de bara drar ur manuellt. Trevast. Markera då. Du trevast här. Jag ska ju få med Peter och några andra och spela Overcooked 2 nästa vecka. Okej, fan vad kul. Mm. 4x här. Jag tänkte köpa det. Vad är det på den? Overcooked är jävligt roligt. Jo, de där jävla råttorna. Du med dina rullstol. Har du kollat någon gameplay från 2an? Nej, ingenting. Jag vet faktiskt inte heller alls vad det är om de gör något bra. Det känns som att Jag bara hörde att den var lite ganska hyllad. det känns som att det konceptet kan man göra ganska mycket med. Det är verkligen bara fantasin sätter gränserna där. Exakt. Jag tror verkligen att de kan nog... Den proven kommer att vara bättre än detta. Mm. Så att de har högre budget också säkert. Jo, exakt, allt sant. Nu är det dags att byta ut huset. Men om du kollar på kartan är Mazzy helt stilla eller? Och Ashi. Vad säger jag här? Han står och sparkar på mig. Hänger i väst som vanligt. Aldrig väst. Det fanns ju level 3 väst där borta. Alltså jaha, hur sparkar man i det här spelet? Det finns några nya. Är det, så här, är det typ en emote eller inte en sån här stridsgrej? Ja, det är ju bara emot. Mazzy vill inte prata. Ja, får väl inte upp här i. Jaha, okej.
Hur åkte du hem då? Buss. Hur lång tid? Ja, det tar ju typ antagligen 7 timmar. Men det var ju en sån där grej också, så att det var ju inte långt ifrån att jag Gav upp? blev liksom kvar, om vi säger så, i Kalix. Vadå? För att det är ju liksom, enligt när man kollar på nätet, är det enda sättet att bevisa att det går ju med Haparanda, Norrlandskusten. Ja. Men det som och då går det tydligen så att, men då måste ju de här busschaufförerna måste ju så här hålla koll om det kommer någon från som ska liksom av till Övertorn till exempel, för att ibland måste de ju är lite sena och måste liksom meddela det till att man väntar med bussen. Att det inte åker kvar liksom. Det har ju den där busschauffören hade ju missat att jag var med. Okej. Så då såg jag att vi började vara liksom så här typ den buffern som finns, för vi börjar passera den. Och jag inte i Kalix, så går jag och säger till honom att jag alltså vet om att jag ska till Övertorn, och han bara oj, ja, det visste jag inte. Så han började ringa till Kalix där, så kommer jag till Kalix busstation, så har ju bussen gått. Men då kommer jag ta in och säga att ja, men bussen kom, att den vänder om och kommer att hämta upp mig. Okay. Så jag sa ja. Kolla, här är ju dinosaurien. Dino Park. M406 eller G36. M4. Hallå, Ashi här. Vad sa du? M4. Ja. Midgame brukar det normalvis vara ganska roligt på den här banan, för att det finns väldigt många droppställen, ser du det på kartan. Och Ja. det innebär att folk sprider ut sig ofta i början. Och sen midgame blir ganska intensivt då. Det är faktiskt ganska bra att det blir så. Nu är vi dock bara 40 Jävlar. på Det är många små ställen på det där. extremt många små ställen att låta om man vill. Sådana här ställen, de är ju bra att låta. First aid här inne. Fyra X här. First aid. Player unknowns. Battle nades. Fan hände? 60 frames. Skämtar du med? Alltså, Helvete. är det ospelbart? Ja, det är fan ospelbart. Det är det jag alltid kör på. Helvete också. Kontra andra som inte Ja. skulle andra grafik. Ja, 124. Ja, jag fick en dropp. Nu är jag på 85. In och skräp. Det är drops hela tiden. Man känner ju det. Nu har jag 105. Det är så här plötsliga FPS-drops. Stuttering lag typ. Smooth alltså. Det är jobbigt när det kommer i strid det där. Men det är sådana där saker som... Jag vill nog säga att det är ganska få spel som man kan säga att det är så regelbundet som Player Unknowns som PUBG. Precis, de hade ju fixat det jävligt bra. Mm. Nu när de tog in den här banan så började typ alla banor lägga. Speciellt den här. Den är ju snygg, eller hur? Jävligt snygg. Tyvärr är det några spår som kommer efter en när man går i snö. Det är så. Så du kan se, vet man hur länge de... En kvart har jag hört. Kvart. Nej, någon sa det på nät. Eller Wacky Jack var det. Så här vet inte vad som stämmer. Gud. Se om du kommer fram till någon skoter. Det sa jag att du gillar bra. Det tyckte jag var
nästan som att det skulle vara från Battlefield liksom. Oj. Fordonsmekanik. Smoka här. Bara kört med skål. Kan flanka runt långt. Komma upp på high ground. Då kan jag ha någon till vänster. Testa nej då. Bättre flög. Debris efter den nej. Det flög det mycket. Jo, helvete. Alltså varför inte Bree som kan komma? Jag är liksom Snögill. Störst skala längst bort. Vid där Ashi. Var vid mig. Han var just vid dig. Alltså han sprang in i byggnaden tror jag. Precis. Han var bakom byggnaden. Jag hör. Kajte, men jag har hamnat riktigt fel här. Har du nades? Jag går in med nades. Alla är bara på övergång. Han dödade honom. Snö, han vill ha snögill. Du kan inte riktigt snögill. SLR. Grås. Helvete. SLR ska fan inte låta han få. Ta den. Ja, men så är det gråsa. Grada. Någon tog? Nej, den är där. 762 behöver du inte. Take this. Hey, come. Take the snow gilly. Nice. Är det någon som har 760? Det fanns på det här liket utanför som Isak gick förbi. Finns det 762 på. Oh. Vid ett träd. Va? Vad fan är det? Någon tog min... Vad fan är min väst? Den helst. Vad fan var det där borta? Det fanns en väst också på den killen. Någorlunda skadad där ute. Här borta. 35 skott här i alla fall. Jaha, är det... Åh, lips. Jackie gick in för att DMR är mycket bättre för de här kartorna. Sniper rifles. Okej. För att du kan inte... Nästan, det är jävligt som springer ut med 3 hjälmar. Okej. Så Och då är den ju inte alls lika bra. Nej, då blir ju kartan precis ganska kass. Om du möter som är med level 3. Den är fan dålig då alltså. Skillnaden då blir ju att ett skott död knockar direkt. Eller hur? Precis. Mot att ett skott, jag vet inte hur mycket liv man tar, om man tar typ 70% kanske man tar, jag vet inte. Ja, du kanske tar kartan för den 80 kanske. 80. Men det är så att Men de hinner ju. Du ska dra hela bolten. ja, just det. Och då hinner de ta cover och gömma sig och heal. De har ofta till och med kvar lite av hjälmen som klarar tillskott. Ja, just det, fan, det stämmer. Fan, dålig spray. Knocka han. Knocka, då... Tog alla. Jag Nice. tog en här bak.
Mazzy skjut. Stenen. Lite Wind River-känsla det här. Ja. Lite Wind River-känsla. Döda. Fan, SLR:en är helt sjuk. Det är sagt jag hittade level väst till mig så positivt. Min Ja, ingen väst på den här snart. vet du vad jag fick? Vad? Jag fick en M24. Härligt. Men Lite 762. Är det exakt den där loadouten du vill ha på en M4? Jo, det är det nog. Här finns suppressor till sniper. Till M4. Mm. Jo, Det compensator angle då. Ja, det är bara det som är. Precis. Tactics dock såklart. Ja, just det. Nu på den här banan finns bara angle som spraygrepp. Så har vi bort harsh grip och tumgrepp. Okej. Väldigt märkligt. Jag är inte... Vi tar byggnaden. Det är som inte ett självklart val om vi säger så. jo, vår kompis. Yes. Fan. Han späckar inte match. Livet. Jag har 5 frallor. Jag har... Ja, bra, jag behöver smaks. Jag bryter folk. SWAT-team, Mazzy utan hjälp. Här level 2 igen, Mazzy. Nedanför. Jag tankar. Det var kul någon gång när jag landade någon gång. Och så hamnade jag i strid med någon och då kommer du och tankar på honom och börjar slå och sånt. Jag kommer ihåg det. Till det här.
Bestäm 24 där någonstans i byggnaden. Har du tittat bättre sikte än gånger 4? Nej, jag tittar på Ja. Kolla ringen. det. Funkar. Jävlar vilken ring. Fan, jag skulle behöva 762 kulor. Jag behöver också det. 38 skott. Det här är ett bra knep. Istället för att stå här och sikta. Nu går det inte, men så här nära. Då backar man och står här. Akta, nu går det inte när Mazzy står där framför. Jag är svettig. Vad fan är han jävlar? Säkert. Där på övervåningen. 2305. Vita hus. Oj, vad långt in i huset liksom man kunde stå. Tänkte man sällan på. Precis. Mycket svårare att se än träffa när man står långt. Och allting blir bättre så är det bra. Fan, det var svårt att lobba. Det är långt. En träff. Folk kommer mot oss också i 55. 55. Okej. Spyllan bara försvinner som när du skjuter på killen där borta om du snackar. Jag ser inte någon. Det är inte bra. Knock. Han träffar mig i skallen också. Vilken jävla fitta. Så jag är rädd de kommer komma bak. Kommer nu härifrån. 65 grader. Ja, han är här, han är här. Borde inte ha kokat. Det är folk Cirkeln alltså. Och så pushar de här. Snyggt. Fan, jag måste byta ut min hjälm. 760. Så ja. Fick inte upp allt. Bra, då har vi det skador behöver vi inte tänka på nu. Hur fan ska vi göra med cirkeln? What the fuck? Alltså, är det- Smokes. Ladda upp med smokes och kasta på isen så går vi. Byggnader där nere. Jo, vi har 2 byggnader. de har folk här. Jag fick en level 3 väst här.
vem? Han är i den här byggnaden, Isak. Han är bakom oss. Ja, 45 exakt. Är han där inne? Ja. Där. Här är bara nord. Kan du resa? Okej. Fan, det är här typ. Han är smokes. Dansk. Genom smoken, träffar mig flera gånger. Vad är det? Bra. Ni kan få lite sent då, grabbar. Jag pushade visa nice, okej. Nej, det är det. Redan. Vilken jävla avsnitt. Det här var fan sick alltså. Varför hamnade ni inte i isen för? Ni borde ha smokat tidigare, jag sa ju det. Smoka Jo, den där isen. smokesen kom jävligt De sent. kom alldeles för sent, grabbar. Ja, Ja, det är synd. Jo, jag hade bara en smoke, jag smokade, den var för kort. Det är som Isak ligger där på isen där ett tag och så kommer... Isak smokar först, lägger sig på isen och då blir det knockad och sen kommer 4 smokes. Precis. Ja, men jag sa inte att ni... Jag var ju i den lilla... Ja, jag försökte säga till dig. Jag träffade en av dem och så kom ringen och sprang och så ser jag dig. Jag knockade 2. Jag fick nog 2 också medan jag låg på isen. Jo. Med M4 på Red Dot. Jo, jag borde bytt vapen, men jag kunde inte. För det tar för lång tid att byta vapen. Fan. Hur många var de? De var 4, jag knockade 2. Så när jag blev knockad så var du 1 mot 2. Precis. Det var 4 vet. 3-4 för er. Men hade jag fått cover och smokes när jag låg på isen, hade jag tagit. Hade du vetat att du då kastade dina smokes direkt tidigare. Jag var i den lilla... Jo, men cirkeln kom ju. Jag var tvungen att gå ut på isen. Jag
såg honom, jag sköt honom en gång och så på cirkeln och sen så jag där igen. Det var fan, jag var ute med smoke och spränger alla vägen. Fast om man ska smaka dem eller en själv där. Ja, fan alltså. Det är en bra... Så smakar de ju bättre. Fråga Joel. Nej, 4 bra. Ja. Jag fick 11 kills. 3. Vad fan är det med Mazzy? Han bara försvann. Jag tror det är lite som Isak sa där, att Paulina arg. det ska nog vara tyst i lägenheten. Ja. Han hade skrivit till mig på Messenger. Jag behöver en sniper. Av alla jävla sniper jag hittade så var den skjut, ladda. Måste skjuta i huvudet med den. Ja, jag vet. Det är väldigt svårt. Jag har väldigt svårt med sniper. Det är någon som hamnar här. Beryl first pick. Jag såg den bara. Precis. Plocka smoke för dig och Isak bara för att jag smokar ihjäl dig. Bra. Beryl igen. Det var dåligt med 762. Jag stream. Det var dåligt med 762 hela förra matchen. Jo fan, det stämmer. Blandade några här. Jag såg inte det, men jag vet inte. Ja, jag går bak i streamen och kollar. Just det, man ser så dåligt när du kör din stukabombningstaktik. Det är väl två Stukabomb. Vad var en stukabomb? Det går att köra stuka planen i Battlefield. Det man säger, de gör precis som man kan. Man kan ju störtdykbomba med dem. Det är, jag måste revidera mig nu. Så jävla vilket spel det är. Det är det. Ja, det är ett stört bra spel. Det är ett riktigt bra Battlefield. Så man ser ingen landa med, i alla fall från det vinklar man kan. Du kollar ju. Det är så, Isak, det är värt att köpa. Ja, absolut. Jag spelar jävligt mycket senaste tid. Jag kommer göra det här valet nu. Jag kollade någon video när någon körde en riktig störtdykning med styrkabombare. Försökte träffa en stridsvagn med det. Aha, okej. Jag tror inte han lyckades, men det såg ganska fort. Det är som vanligt. Här finns det M4. Nej, det är jävligt mycket skott. Det är det som är... Styrka har ju när tyska monterar en siren längst fram i nosen på styrkebombaren. Här tar vi. Det är väldigt karaktäristiskt för bombningar överlag egentligen, när de där sirenerna som kommer. Man hör det ganska mycket i andra världskrigsfilmer när det är sirener där framme. Just det. Var det styrka? Precis. Fan, sikte nu. Jag behöver ett långdistansvapen. Jag sprang förbi någon M16 tror jag.
vingård här. Som sagt, det är väldigt många unika ställen byggna. Jo, fan. Se här. Ja, det är... Och det var ju också någonting när du vet, du slängde några granater som det är något jävla mycket shrapnel på. Jo, jävlar. Alltså du kan... Det är det, var man kan spränga sönder, tänker jag då liksom. Det var ju... Det var staket. Ja, det var sånt där staket, just det. Det blir direkt mäktigare om man har lite mer destructibles. Jo, herregud. Och det här är nog sönderbomba. Nu är det nog sönderbombad källare typ i vinkällaren. Precis. Vi har 2 hjälmar. Jag tycker till exempel att Taiwanbanan har ju väldigt få, vad man kan säga, set pieces. Som, Exakt. den har typ den här grottan är typ en... Ja, Cave. Eller hur? Men det är typ, det är väldigt få gånger man är där, om vi säger så. Precis. Och visst, det kanske är bara i början av matchen när man landar på ett sånt ställe. Exakt. Här kan man ju vara tvungen att kämpa sig rakt i den här vingården liksom. Ja, exakt. Och mycket fler sådana ställen, jag förstår. Köper ut så jävla mycket. Var det Mazzy kör just nu mot det? Han körde med en Dacia, tror jag. Det var en fin skoter. Nej, det var det inte. Hello team. Hello, team. Hello team, have you found the backpack? I need a sniper. Massiv varje match. Jag behöver en sniper. Det är så jävla bra när jag var på den där banan och bara Isak, har du redan lootat här? Jo. Fan, det fanns inga grejer här. Alltså, hamnar du efter isen så är det kört. Det är bara att fortsätta. Det vi ska ha plockat. Har du tur så lämnar någon för som man har missat. Så nu har ni har missat level 3 igen. Oj. Det var det där. Eller... 6. Tack, Mazzy. Behöver du 3 Kör X? du kör AK före M4? Jo, Jag det kan gör ta ner en smoke. That's it. det är bra. Ja, jag kan- Ja, nu gör det. Jag kan behöva en som... Jävlar, kastar du granat? För jag behöver smoke om jag... Fan, tror han. Ja. Level 3 igen. Helvete. Varför är ni så? Varför är ni så? Okej, vi ska dra. Vi hade bil. Mazzy, hämta bilen. Mazzy, varför kan du inte snacka? Ja, kapten. Här har vi en bil. Det var en jävla... Det var så satan. Du ser det här södra området, det är inte så mycket snö här. Nu kommer Mazzy full jävla karet. Jag kollade ju några recept på fish and chips häromdagen. Mhm. Lite sugen på det faktiskt. Så det är roligt att laga. Det kommer väl du och Linus pröva på. Jo, Linus kommer
gå upp ännu mer i vikt. Linus sa att han har gått upp som fan. Jo, han pratade om det på förfesten. Men, jävla Mazzy! mycket sen jag slutade snusa. Harry! Vad säger du? Ja, vilken scen är det där när han håller på att skrika där? Det är när han är där vid bryggan och ska uppehålla den där ryssen. Ja! Skriker han, det var en helt... Kreml. Jävligt roligt. Jag har den där jävla citaten från Jönssonligan. Det är ju så sinnesfri. Det är ju bra. Är det någon som har 4 skåp? Vi simmar under, bro. Något skåp, någonting tror jag. Ja, 3 här. Ja. Skrall. Åh, vad Vad i helvete? Och satt och väntade på oss. jävlar vilken ambush. Det där är PUBG. Nej, om det hade varit med Joel då hade han ju sagt det skulle vara riktigt roligt om jag sitter i bilen och så backar vi runt hörnet. Sämsta ambushen någonsin. Det kan vara jättebra. Vi backar runt hörnet. Vi backar utåt och så hoppar vi ut från baksätet. Så surprise. Vad är det där? Aha, det är en Throwback Thursday. Donald Trump. Vadå? När han är med i Emmys. Som en jävla Farm Bill. Har ni sett det? Ja. Han sjunger någon låt som en jävla... Vilket en jävla hillbilly. Sluta sparka på mig, Mazzy. Så här ser den ut. Ska vi hoppa? Ja, jag vet. Jag hoppar. Det är inte läskigt upp på fallskärm på riktigt när man har spelat PUBG. Blir van. Ja, det Kommer folk. En, två, tre, fyra.
Kims variant där. Helvete många som är. Min screenshot börjar funka. Funkar det inte? Vad så? Alltså min screensnipe börjar funka. Skicka hela gänget. Jag har inget vapen. Fanns inte här nere. Otroligt mycket SMGs på den här banan. Tommy Guns. Man ser när de springer runt. Tommy Guns och UCs hela tiden. Ashi blir skjuten. Det var fan vad fint det har detta. Va? Du skojar med mig. Helvete också. Vad är han inne i ditt hus? Ashi. Jag vet inte ens om man kommer ner. I ditt hus, Ashi. Ja, han fick mig. Det var någon annan från andra sidan. Han kommer mot mig nu. Precis. Mazzy. Så jävla fint när du kör. Men då körde alltså några knappen på muset att du, så att du skulle hålla in högerknappen. Exakt, jag har den på tumknappen. Han sidan kommer av vänster om dig. Så. Han hoppar in i min byggnad. Fitta. Fick lite snedspräng. Det är inte bra då. Jag hatar att skjuta iron sight när man inte har sikten. Så att jag kör alltid sådär med de vapnen. Men det funkar bra. Mm. Mazzy vet att han inte ska spela på länge. Han spelar på länge. Ja, skitsamma. Jag ska inte spela på 2 veckor. Det är lika bra att köta sönder ikväll. Ja, jag också. Jag är dött på jobb. Pissar på jobb. Trött jag är. Två jävla byggnader. Fan hittar man en jävla Okej. pistol. Den här killen som tweetade saker, Isak, som du la upp, jag tycker han var jävla rolig. Johan där. Han är så arg på att man varnar för halka. Det är en märklig sak att bli arg på. Han blir otroligt arg på det till och med. Jag blir extremt arg. Skäms och knipkäft som halka. Det är så jävla... Kyskish, bebina. En polis mindre. Inom parentes. Jo. Färre är en bra polis. Alltså. Det var så här, ja. Och sen var bara Absolut bättre i hans... kass. Nej, fan. Skulle jag göra. Vi tar något annat. Kantra. Eller Minne. Vad är
finns det något speciellt landningsställe om man vill ha liksom, vad ska man säga, hacienda på den här banan? Käsa. Det är Käs. Det är Käsa. Det kommer ju alltid göra saker. Hacienda. Det finns ju en otroligt, säkert sämsta matchen jag varit med om på PUBG när vi kör. De tycker vi ska landa hacienda. Jag så landade i något av de här ställena liksom bredvid. Jag kom liksom senare dit. Så jag sa väpnade springer rakt till hacienda och de lyckas döda. Då kanske det är fler människor som ska på hacienda. Och så börjar vi lota och blir nedskjuten och döda någon kille som är gömd som i min garderob. Undvika hacienda för jag tycker det är så jävla jobbigt. Jag gillar inte alls att landa där. Men det är roligt att köra hacienda. Det var ju där ni träffade den där tysken. Ja, just det. Judeschwein. Jode. Jag springer efter i Peter. Kom in. Alltså, Fan alltså. Ja, en jävla skumt klipp som Peter hade upp där med den där killen som kisar. i små, jag kan inte ens använda dem. Level 3 eller mer säkert. Vad sa du? Level 3 igen igen? Ja. Ja. Ah. Fan, jag är snabbare än Isak nu. Nej! Alltså Isak, för fan. Ja, jag hatar det där. Alltså Isak, du missar kaviar. Du bara förbi det. Vad fan har jag det? Ja, Aha. de där byggnaderna kanske. Du är... Du tycker inte om GTX, va? Nej, jag gillar inte. Mazzy, han är ensam. Low firing rate och ändå mycket. Det är väl ingen folk där? Eller? Mazzy, det är det folk där bredvid scenen. Kommer. Nu sover Paulina nu. Nu kan du prata. Fy fan, alltså jag skrek. Det var en jävla kväll. Jag skrek till henne. Jo, min fru kommer ut. Vad fan styrslar du med? Jag bara, ja, det här dickböcker jag mig själv ikväll. Jag har ingen ryggsäck. Mm. Har du sett någon ryggsäck? Nej, jag har faktiskt inte. Det finns kompensator och... Ja, drygt. Men nu börjar man ju känna att fan, du har ju mycket grejer också nu. Ja. Det här är jobbigt allt. Vitto. Har du hittat några ryggsäckar här? Ashi. Jag vill två gör det. Ja, men så ser jag till. Inget folk, skriver Mazzy. Vad fan är detta? Där. Där är ryggen. Ah, Jag måste känna att nu är det ombytta roller här nu. Känns som det är mycket spawn på level 3 grejer. jo, det är ganska hög. Shit här. För det är ganska skönt. Jag tycker att jag hellre har skjutit några extra skott än någon och har själv mer liv. Mm. Det tycker jag gjort dem. Det är bra med kod i år att de höjde livet ganska rejält. Det tar lång tid att döda folk i kodden. Mm. Det är ju verkligen det, även om man ser klippen när folk har... Känns som de bara sprayar liksom. Det är som Dr. Dre säger. I hate this. Ding, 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 ding. Dr. Disrespect nu. Vad har du för hjälm i sig? Jag har level 2.
ser ju där nere vid skotten. Ja, fan. Kolla, så här. Du ser ju... Det där, du ska ju se en marker, ser du? Sådär när han... Det är därför jag blev förvånad när du sa till mig bara... Isak, var är du? Var är du, Isak? Jo, precis. Jag bara, vad fan pratar du om? Och jag bara, jag tror att det är huset bredvid. Så går det där och så springer en kille ner för trappan som inte har han där på sig. Ja, jag tror det är Isak, men jag skiter inte. Vi måste sticka. Hur långt bort är Mazzy från just nu? Ja, det här är ju 100 eller 1 kilometer. Så att... Vad är det? 400 meter. De sköt mig i rygg. Fan, jag är knockad. Mazzy, täcker du mig? Ja. SWAT-teamet alltså. Vänder mig om, Mazzy är borta. Vad fan gick? Jag trodde Ashi skulle täcka. Jag bara, varför sa du ja då? Ja. Nu kommer det med 3 väst. Ja! Hörru, behöver du komma? Ja, här. Ja! Mazzy, kom hit, Mazzy. Ashi, tycker du bättre om FPP nu? Ja, det här är mycket bättre. Visst är det? Alltså det här är 50-50. Så, men det andra kan man sitta och kolla runt och vara tyst tills någon går förbi. Du ska se ett dropp som kommer, Isak. Från vänster. Var det där eller? Mot bergen. Typ. Hämta Mazzy, Isak. Bil. Typ. Ja, nu tar jag väldigt skjuta. Ta den, hämta Mazzy. Nej, han Alltså, det var ju en bit bort. hämtar Mazzy. Det var inte i något falslätt. Han var så jävla nära, jag visste. Ja. Så var det brutalt. Försöker ge mig hjärtat här. Går ifrån där som kör bil här liksom. Ska jag hämta dig? Kör dig iväg. Kommer hämta dig. Ja, Isak, kan jag notera sig ut då? Nej, just nu tittar jag ingenting. Faktiskt. Vad är det jag kollar sen? Isak, lyssnar du på mig? Ja, Level men- 3 hjälp där uppe. Nej, men jag hör inte när jag kör motorcykel. Du är så tyst i min disco. Här uppe eller? Okej. Jag måste i princip muta ljudet om jag Fan, ska höra var något. det andra sidan. Jag vill ha PUBG högt så att jag hör steps och så. Tack. Jag kommer ihåg när vi körde där och vad de sa att du hade dragit upp
din volym var så att vi hördes alldeles för högt. Vi får la sa det. Ja, jag vet inte Lite vad det matchen var. då. Jag är inte matchen så här. Om det är fel på micken då. Jag är bara... Jag vill sänka mig på disco. Mazzy, jag har fått in level till Tack, så blir Mazzy. jag komplett. Har du siktat, Mazzy? Jag gav ett 8x till mig. Viktigt. 8x är lite för mycket nästan. Du tycker det? Man kan zooma ut med det. Fan, det är otroligt länge sedan jag såg ett 15x. Det här låter som en skit. Olotat. Vad är det du håller på med Arskan förresten? Som arbete. Vad har du arbetat som Arskan? Du har arbetat som... Alltså vad har du arbetat som? Vad arbetar du med? Han har mycket 762. 10. Han är 30. Kan inte byta vapen för lite skott. Hade Ovi förra matchen. Det var, jaha, var det här? Då var han framme. Här. Satt de På och marken. campade. Mazzy, Ja, just det. det här skott. Ja, jag är jättedålig sikte. Vad har du just nu? Ja, det har hållit bra fick på. Fan, vi kanske inte behöver korsa vattnet egentligen. Det kan ju bli på vår sida. Springer norrut. Ser den här också unika. De här byggnaderna. Man kommer inte in här, va? Man Jo. är men här, va? First är det. Ja, jag har många. Jag har 3. Ja, Mazzy har 762. Fan, jag tog inte AK. Sitter de och väntar någon jävla kul. Jag skjuter det ner. Panik. Precis. Ja, som att det är det här jävla buggiga slottet. Det finns som bugg i slottet man kan gå in under jorden och skjuta. Oj! Visst var det väl? Det var någon som ställde sig fast också på ökenbanan vet jag. Då kan du gå in i typ något berg. Skjuta folk. Där hittade jag 2 skott. Ja, behöver du två skott? Jag hade. Nej, alltså nej. Ingen behövde. Kom. Det är kärlek. 800 dpi kan jag 360. Alltså, vad fan kan man tycka att det här är roligt? Jag har stått och sprungit i 20 minuter. Vi måste landa på mera, lite värre ställen. Vi landar 2 i rad utan att få folk med oss. Landa cash. Hur många first aid har du som Isak? 5 med kit. Jag tycker vi ska in där. Men inte alls. Red zone. I utkanten. Det borde vara fine. Mhm. 392. Det är väl en ny pistol va? Lite OCD när du har 4 av 5 skott i karen. Level 3 väst. Serien där på. Kan gå långsammare. Kan svänga med isen. Skidor kan man köpa asfalt. Oj! Snabbare. Men 3 väst. Ja. Ja, kom.
hör viskar. Så blir det argt. Man ser när man kör i TPP att bara snön sprutar bakom den. Det är jävligt snyggt. Mhm. Det är roligt att de har gjort att de gick verkligen all in på sådana saker också. Ja, det var väldigt kul. Dropp nära. Ingen cover här. Jag ger en sten att slutt heller. För ni korsar vattnet. Det är klart den. Jo. Nej. Nej, vi kommer nog hamna på Fan, två. års då. Fan, det är klart. De har ju oddsen är... Mm. Kommer nog folk bakom oss ni som kommer Nu igång. kommer det komma folk. Ja, bakom oss jag hör sniper. Jag hör det. Ja, Kolla, jag ligger nära Isak. Ja, Jag är inte dit. okej. Så fort du kommer dit så kommer det vara kört. Ja, men ni är närmare dem än vad jag är. Oj, oj, vad han är där. Jag kollar vart den landar. Där. Två. Ja, ja. Om ingen har sett den så får den vara safe for now. Kom hit då, så går vi och tar dropp. Kom och se. Jävla hund. Kom. Det är också lite roligt för att det är som att du är med Mazzy där borta, så därför måste du upprepa och bara kom Mazzy. Så att de inte hör liksom Isak. Kom då. Skadade 25. 24. Finns det något speciellt droppvapen i det här? Nej, ingenting. Det är bara G36 med Steps. pistoler. Vad sa du? Steps. Japp. Undrar var det kom ifrån. Oj, shit. Mazzy. Mazzy igen. Vet du vad pänen slukade kul? Fittan blöder. Kom här, unge. Ja, det var det. Ja, det. Men det var verkligen den där pärnan. Ja. Ros. Vi krigar verkligen en och en med dem alltså, hela vägen. Jo, fan. Grejen är han kastar nej perfekt. Han fick ner mig. Skitsamma, jag bara hade skitspelat. Jag såg ingen när jag kollade. Kollade länge mot andra sidan. Jag såg ingen. Jag visste att det skulle vara farligt där. De har väntat att någon ska komma och bara släkta. Det här spelet går ut och vänta ut. Ut en motståndare. Mazzy, godnatt, god jul. Ja, godnatt varje Godnatt. Gott nytt år. Jajamän, detsamma. Ja. Ska ni spela för oss? Mazzy spelar. Mazzy vill spela. Han vill det, ja. Jag vet inte om jag orkar. Jag kör en sista man. Jag måste vakna ganska tidigt så jag ska nog börja ge mig. Klockan är äntligen. Annars blir det av. Godnatt. Godnatt. Vi ses på måndag, Mazzy. Förlåt, jag skulle bara prata lite. Nej, jag skojar. Vi ses på måndag, va? Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Jag Nej, jag glömmer inte 25 kronor i timmen. Godnatt allihopa. Ja, okej. Ha det bra nu.
English. Now let's be honest here, I'm going to be scrutinised for my pronunciation of things during this video, so give me a break and let me know if I got it right or wrong in the comments down below. I do apologise to those people who speak this language natively. Twisted Steel is one of those maps that when you first started playing it, the thing that caught your eye was probably that massive bridge, and you were wondering what the hell it was and whether it was real or not. Now it is in fact a real place. It was a real place in World War II. As you can see, I've pinched a bit of footage. Here you can see the bridge clearly from the time, a couple of still images as well. Now interestingly, on Reddit someone posted a video of them downloading Battlefield 5 or doing something with BF5 with this bridge in the background. They could see it from their bedroom window, so it's quite interesting that it is really a common place in the world. It's a bridge that's used every day, and it has in fact been modelled quite accurately, I believe, in Battlefield 5, bar the part that it has fallen down and has received a lot of damage. It's one of the most fun areas on the map as well, in my opinion. It's one of those places that you just love getting onto and having a really nice battle with the enemy team. Next up, we're looking at Arras. Now, this is one that stumped me a little bit. Arras is easy enough to find. It's not a place that is difficult to spot on the map, or maybe if you just type it into Google, it will come up with the town itself. However, locating this exact place that DICE have created can be difficult. One interesting fact is that the yellow plant that you see in all the fields is known as rapeseed, and as far as I'm aware, it wasn't introduced to France until the 60s or 70s, so correct me if I'm wrong down in the comments, but I'm not really too sure where DICE have got that idea from. Nevertheless, it is a stunning map, and quite a fun one to play. Next up we have Narvik. I covered this in the alpha and the beta and gave it its own video, but I will cover it again just briefly. As you can see from Google Earth, this is probably the most accurate in terms of what DICE have created in the game compared to real life. You can see exactly where the map would be focused on. Again, the feel of this map is very individual. It does give you that after battle feeling with all the ships out in the water. Again, it's fairly accurate to what you'd see in real life, and you also get those northern lights, which is really awesome to see. A couple of things that I managed to spot on the internet that correspond to real life. You have these structures, the remaining portions of buildings, and then of course you have everything after it has been completely shelled. The bridge is one of the most recognizable parts. This harbour here can be seen in real life in a modern photograph, and of course historically. A very special map in my opinion in terms of the historical significance of it. And also connecting to the back of it we have Fiel 652. Now these maps on Battlefield 5 are literally right next to each other. If you go on Google Earth and type in Narvik, you can just go up into the mountains behind it, and there you go, you have Fiel. Where exactly it is positioned I can't really work out, but as you can see here I'm flying around on Fiel 652 in game, and you can see the Narvik map to the right, albeit not in the glorious detail you get if you actually log in to Narvik. Again, here you can see on Google Earth, so I've just jumped in and had a look around. This is what you'll see in real life, and it does look fairly similar to what you see in game. You of course have a lot more mountain passes in the game, so you can run around and get from A to B. That doesn't really correspond to what you see in real life, but it's this area, and this is exactly what DICE have modelled it on. Next up, we're moving over to Rotterdam in the Netherlands. Rotterdam is one of those maps that DICE couldn't get wrong, because Rotterdam's one of those places where if you're going to focus on creating a map there, you have to get it historically and geographically accurate. Now, a lot of these pics are from Reddit. People have gone to the extent of finding the exact location that some of the buildings are modelled on and then cross-referenced it to real life. I think that's absolutely fantastic, and Rotterdam, in my opinion, is probably the most accurate map in terms of landmarks, streets, canals, you know, things that are just realistic and geographically realistic too. I think the best one is the building here. This building is something that you can go and look at in real life. You can go and look at it on Google Earth right now. It's called the White House, and it is just perfect in Battlefield 5 in my opinion. You also have the bridge and a lot of other structures. Really quite cool how this corresponds to real life, and historically as well. It's one of those that you can look back at and think, that is bang on. DICE have done a really good job of that. Even down to the details with this statue, you can see they've managed to get the detail on that pretty much perfect. You have the trams as well that are very accurate. One of those things on Rotterdam as well, it's that individuality, and I think that is exactly what these trams do.
There you can see the flag layout in real life. Someone's gone to the extent of doing that. That's not me that's done it. You can find links to this stuff in the description. Really accurate stuff. I'm just super pleased that this map turned out to be exactly what it is. Now on to Devastation. Devastation again is set in Rotterdam. This is another one that I've been onto Reddit to find most of the information for. You can see bits and pieces on Google if you do a bit of searching. It's one of those maps that is a little bit difficult because a lot of stuff has been destroyed and then DICE have altered it to make the map play well. Someone here has gone and shown you the flags and the locations of the flags, and there's a couple of historical photographs here as well, just showing the absolute extent of the destruction. This thing was bombed to hell. It was flattened, and then it had to be rebuilt, so maybe what you're seeing with the modern Rotterdam map is stuff that DICE can model off real life, while Devastation, well, it was exactly that. It was devastated. Now on to some more difficult maps. Hamada is set in the Halfaya Pass, and this one is quite difficult to nail down the exact location of. Now on to Devastation. Devastation again is set in Rotterdam. This is another one of historical photographs. The location is pretty huge, and finding the exact location is going to be very difficult. I haven't managed to do it. Someone might have found real photographs of the map we're playing. This, however, is what it looks like in real life. Fairly similar to what we're seeing at the minute on the game. As you can see, the water section at the back of Hamada where the German troops spawn. And this is just giving you some sort of inkling to what it's like. Of course, we have Aerodrome as well tagged onto the back of this. This one is, again, difficult to find accurate photographs of, but there are a couple here that I think DICE have modelled Aerodrome off of. A couple of pics, I think they look fairly realistic to what we've seen in game. Again, one of those maps, it's very difficult, so if you found something that links to Aerodrome in real life, maybe historical, maybe modern, let me know in the comments below. Thanks for watching this video. If you did enjoy it, leave a like down below, and I'll catch you in the next video.